Och då får jag hälsa er välkomna till årets första morgonpass. Och som Annette sa så heter jag alltså Stefan Ring och är generalsekreterare i Allmänna försvarsföreningen. Jag vill också påminna om att eftersom alla seminarier direkt sänds i webb-tv så är det viktigt att om vi går ut och ställer frågor till publiken att ni väntar tills dess att mikrofonen kommer. Och jag uppmanar er också att ställa korta och tydliga frågor. Långa bakgrundsbeskrivningar vill vi undvika, vi har ont om tid på oss. Men med de här orden vill jag också välkomna dagens paneldeltagare som är Mikael Jansson, politisk försvarspolitisk talesman för Sverigedemokraterna. Vill du ta plats på scenen? Och Gustav Kasselstrand som ordförande i Ungdomspartiet. Vi har ju bett er att under en ohemult kort tid redogöra för er syn på svensk säkerhets- och försvarspolitik. Och därför lämnar jag först ordet till Mikael. The floor is yours. What's nothing? Det går ut. Sammanfattar SDs försvarspolitik på 3 minuter, det är ganska en kort tid. Men det kan man säga att från förra Almedalen, där överbefälhavaren talar om att vi har för lite pengar i försvaret. Alltså lägga ner en hel försvarsgren, så försvarsdebatten har varit väldigt livlig. Det som skiljer Sverigedemokraterna från andra partier är att vi levererar ett förslag i riksdagen till en återupprustning av försvaret, medan andra partier mest pratar om att rusta försvarsgren. Så det är en stor skillnad. Och i grunden så vill vi ha tillbaka värnplikten, en partiell värnplikt, där vi kan fylla på förbanden så att vi får fler och större förband. Och vi vill ha 6 stycken militärdistrikt, vardag med en mekaniserad brigad plus 3 stycken kustartilleribrigader. Och det finns ett stort hål i ekonomin i försvaret idag. Det är verkligen sparat på alla håll och kanter. Så att, det försvar som överbefälhavaren talar om, enveckasförsvaret som du tyckte är så litet, det finns ju inte ens idag. Det kommer 2023 om man fyller på vissa hål i försvarets budget. Exempelvis materialsidan som det finns ett underskott på 30-40 miljarder. Och den måste ju först fyllas på. Och det kan man göra genom att öka anslaget med 4 miljarder på materialsidan per år. Så kan man nå upp till det försvar som regeringen syftar till att bygga. Men det är bara en grundplatå för oss. Vi vill gå mycket högre på materialsidan. Så att, jag tror att jag stannar där. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet till Gustav. Tack så mycket. Precis som Mikael säger så är det uppenbart att det saknas politisk vilja idag i Sverige hos 7 av 8 riksdagspartier att göra några drastiska förändringar med försvaret och att rusta upp på riktigt landar väldigt mycket i att det är fina ord om att Sverige behöver ett försvar. I verkligheten så föreslår man inga förändringar i stort sett. Åtminstone inte till det bättre ska jag säga. Och jag kan reflektera lite över att SD och SD har givetvis samma utgångspunkter för försvarspolitiken och delar varandras åsikter i mångt och mycket. Och detta då alltså trots att de som är i Mikaels generation, de allra flesta har någon form av erfarenhet från försvaret och kanske har genomfört värnplikten eller liknande. Men i dagens ungdomsgeneration så är det ju många, väldigt, väldigt få som har varit i kontakt med försvaret. De kanske inte ens har genomfört värnplikten, de har inte genomfört någon form av frivilliga avtal. Men trots detta så upplever vi att försvarsfrågan har väldigt, väldigt stor bäring i SDU och det finns ett stort intresse för försvarspolitiken och ett stort stöd för att återinföra värnplikten trots att man kanske själv inte har någon direkt erfarenhet av det. Jag själv har genomfört värnplikten men jag tillhör en av de kanske 10% i min generation som gjorde det. Ja, tack för det. Det är ingen tvekan om att ni vill försöka framstå som riksdagens kanske mest försvarsvänliga parti. Samtidigt så kan vi konstatera att Försvarsmakten har genomgått väldigt stora förändringar under de senaste 10-15 åren. Och när jag läser det ni skriver så har jag ändå en uppfattning om att den förändringen i sig är inte direkt motståndare till. Utan att vi går från ett stort försvar med som i hög grad satsar på kvantitet mot ett försvar som är mer kvalitetsinriktat. De grundtankarna stödjer ni. Är det en rätt tolkning från min sida, Mikael? Det är väl både och det där.
Det finns vissa delar av försvaret som måste vara högt ekonomiskt, till exempel luftförsvaret måste ha en väldigt spets. Och det får vi med nya Gripen. Sen krävs det också ett luftvärn som kan samarbeta med stridsflyget och bygga ett luftförsvar. Och det måste vi uppgradera. Vi hade under en tid en situation i försvaret där vi hade noll militär förmåga, den strategiska pausen. Det var väldigt olyckligt. Och det beror på att man gjorde en säkerhetspolitisk bedömning att det fanns inget hot mot Sverige. Vi kan i princip lägga ner försvaret. Och det var, den fasen var ju olycklig. Och då ska man ge för mycket, så nu måste vi återstarta projektet. Det kostar ju alltid. Så att, men det är klart att beväpningen måste vara modern. Samtidigt finns det också ett inslag i försvarspolitik som heter försvarsvilja och folkförankring. Och det tycker jag är gott förlorat. I Finland som har kvar värnplikten innebär att försvaret är allas angelägenhet. Men i Sverige så är det försvunnit lite grann. Det den lilla försvarsmakten som försvarar Sverige. Vi andra har inte med det att göra, så att säga. Så att vi är ju ganska negativa till utvecklingen som har varit. Så värnplikten ser du i hög grad då kopplat till folkförankringsbehovet, inte i första hand för att utbilda soldater till krigsförband? Nej, egentligen inte. Det vore bra med en allmän värnplikt, men vi får inte in det i vårt system. Vi behöver inte så många soldater. En årskull är kanske 90 000 individer och i vårt system så, jag vet inte, slutar om det är försvarspolitik, men vi behöver inte så många, utan några få tusen bara. Så det är en partiell värnplikt som ligger i vårt riksdagsförslag. Så vet att de är stora mer ambitiösa linjer kanske. Ja, jag tänkte just ställa den frågan till Gustav, för när jag läser från hemsidan så känns det i alla fall som att ni egentligen vill gå längre. Ni pratar ju om civilplikt och militärplikt, och det känns ju som att det skulle omfatta då samtliga ungdomar i varje årskull, och då pratar vi kanske om 90-100 000 individer. Ja, det vore ju absolut någonting att eftersträva. Men det är givetvis också enklare att som ungdomsförbund peka ut sina långsiktiga visioner för hur man vill att försvarspolitiken ska bedrivas, samtidigt som partiets arbete är mer inriktat på att lägga en försvarspolitisk budget också som går samman. Medan som ungdomsförbund så blir det en mer långsiktig vision, och vi förstår ju också att vi kan ha en annan värld i den omfattningen på så kort tid. Men principiellt så är jag absolut för att utgångspunkten är att alla, både svenska män och svenska kvinnor, ska genomföra värnplikt i Sverige. Och då ser du som någon sorts projekt där man ska dana ungdomen? Absolut, och det kan återknyta till det som Mikael sa, att givetvis att Sveriges försvarsförmåga av vital vikt. Men just det här perspektivet att man får en folklig förankring i försvaret, där alla känner att det är folkets försvar. Kombinerat med att ungdomar även individuellt och på en kollektiv nivå får en förståelse för hur man arbetar i grupp och hur man själv kan arbeta för att stärka sig själv och så vidare. Just den aspekten går ju förlorad om man inte tittar på de stora kvantiteterna som borde strömma in i försvaret. Och jag kan också själv reflektera till min egen militära utbildning hur det också påverkar en civilt och i mångt och mycket förbättrar ens ledarskap eller ens förmåga att arbeta i grupp och så vidare. Och inte minst då så tycker jag att försvaret kan bidra med många viktiga värden även ute på arbetsmarknaden, så som arbetsmoral och att man ställer upp för varandra och liknande. Men det är också sånt som efterfrågas civilt, så att det här skulle så fall vara minst för hela samhället. Men arbetsmoral, är det du säger nu, är det inte ett otroligt underkännande av en 9-12-årig skolgång? Jag trodde att skolan till del i alla fall kanske skulle ha ett sånt syfte också. Jo, absolut. Och det är ingen hemlighet att jag är för en skola som betonar de traditionella värden, att man går tillbaka till syftet att ha fler betyg, tidigare betyg och mer respekt för lärarens auktoritet och så vidare. Men nu när den svenska skolan är i totalt förfall, det råder anarki ute i skolorna, så skulle det kunna vara viktigt att människor kommer in i försvaret och får lära sig traditionella värden och inte minst då en viss respekt för auktoriteten. Det tycker jag är ett faktum. Allmän värnplikt, om man tittar på den enkätundersökning som Ipsos har gjort, Almedalsbussen, så visar det ju att det finns ganska många svenskar som vill återinföra värnplikten. Men samtidigt kan man konstatera att de som är mest positiva, det är män i medelåldern upp, medan däremot ungdomarna är inte lika intresserade. Och då kan man ställa frågan, det är de som kommer drabbas av er partiella värnplikt.
Och jag kommer ihåg hur det var när jag utbildade värnpliktiga på 60- och 70-talet. Det var inte sådär himla roligt alltid, för de, jag kan ju lova att de var inte särdeles positiva, om man säger så, i den vänstervåg som då fanns i samhället. Finns det inte en risk då att ett sånt här återinförande av ett tvång mot en ungdomsgeneration som kanske tänker helt annorlunda och är vana vid att tänka mer fritt, att det skulle gå emot den folkförankring som ni eftersträvar? Vad säger Mikael om det? Ja, det tror jag inte, därför att plikttanken är väldigt viktig. Att vi har plikt gentemot det gemensamma kollektiva samhället är väldigt viktigt. Och man kan inte alltid välja sin egen väg, utan ibland måste man ställa upp för samhället. Så att det finns en fostran i det som är otroligt positivt. Men du, Gustav, du känner ingen risk att ibland de yngre då skulle känna som att nu försöker man tvinga på oss någonting som vi inte vill, och då blir det istället negativ syn på försvarsmakten? Nej, alltså som jag sa i början så kan ju ett sånt resultat i den här undersökningen ha att göra med att ungdomar inte har den direkta kopplingen till värnplikten. Men om det skulle återinföras så tror jag absolut att det inte skulle vara några större problem, utan ungdomar gör sina plikter, och det skulle inte vara den svenska ungdomen som var det stora motståndet för att återinföra värnplikten i det här landet. Det kan man inte säga, utan snarare de vänsterbrina politiker idag som har successivt arbetat för att lägga ner försvaret. Det är där skiljelinjen går, så att säga. Men den här partiella värnplikten, hur många pratar du om? I vårt statsbudgetförslag så är det ju 2300 per år som utbildas, så det är ju en liten del av årskullen som går ända fram till full utbildning. Med ett väldigt billigt system, och det är för att fylla förbanden, så att säga. Och hur lång utbildning har ni tänkt då? Det är en 10-månaders utbildning i grunden. Men finns det instruktörer, finns det förläggningar eller annat? Ja, det finns ju förläggningar för en sån utbildning i den skalan. Om man skulle bli fler, då måste man utöka skolförbanden, så att säga. Ni pratade om att ni vill höja försvarsanslaget med 4 miljarder kronor per år. Och egentligen det för att nå upp till de mål som riksdagen egentligen redan idag har beslutat om vi ska gå på försvarsmaktens redovisning och vilka behov man har. Men hur mycket vill ni gå därutöver då? För det här räcker ju inte om vi ska gå mot de ambitioner som vi har. Om man ser på Polen och de baltiska länderna så ligger man nära 2% av BNP, och vi måste hamna någonstans där för att det här ska fungera. Vi har ett försvar med förmåga väl. Och för oss som inte är bra på matte, vad betyder 2% i miljarder? Ja, det var en bra räkning. Ja, men det blir ju nästan. Det är dubbling nästan. Definitivt över 70 miljarder i alla fall. Ja. Och 20-30 år sedan hade vi 3% av bilen för försvaret. Och nu lär man sig 1,1%, det är alldeles för lite. Det räcker bara för grundförutsättning för försvaret, man kan inte bygga förband. Vi har fått någon fråga från Skipper. Vad säger du, Manne? Ja. Skipper är alltså en bloggare som skulle vilja ställa någon fråga här till Sverigedemokraterna. Ja, varför ställer sig partiet negativt till NATO samtidigt som man förespråkar ett stärkt försvar? Ja, NATO-frågan är ju väldigt svår. De som hävdar den först och främst menar på att ska vi få ett skydd där vi kan mäta oss, till exempel med ett ryskt hot, så måste man ha en väldigt stark organisation som NATO har. Vi ställer ju som alternativ partnerskap. Vi är ju partners med NATO i partnerskap för fred. Och vi tycker att då kan man kontraktera ett samarbete med NATO som är konkret och som räcker till då. Så jag tror också på det nordiska spåret, att vi kan ha en nordisk egentligen försvarsallians i de här låtet. Även fast Norge och Danmark är med i NATO och Sverige och Finland inte, så kan vi ändå ha en gemensam försvarsplanering. Och det har vi faktiskt pratat med amerikanska försvarsdepartementet om, och försvarsberedningens resa. Och de sa att det är fullt möjligt. Så vi ser att alternativet är starkt nog. Men det är klart att det finns argument med NATO-anslutning, men vi har inte tagit det steget. Vi tror inte att det behövs. För när jag läser din avvikande mening i försvarsberedningens rapport, då tar du upp det här att du pekar på det vikten av det nordiska samarbetet, och samtidigt lyfter du fram den problematik som ligger i att Norge och Danmark inte, eller är medlemmar i NATO, medan Sverige inte är. Och då diskuterar du just om en förhandling, därför att det nordiska samarbetet menar du ska vara en försvarsallians, om jag har förstått rätt, om du nickar. Så att,
vi är för en militär alliansfrihet, men går vi så långt med nordiska samarbete så blir det egentligen typ av allians. Det blir en sorts försvarsallians, vilket betyder att Sverige är partiellt militärt alliansfrihet, som man kan säga. Vi har ett ganska brett samarbete i Norden idag med krishantering och övning till dessa insatser. Men vi övar ju inte exempelvis territoriellt försvar. Det tycker vi att man borde göra. Men hamnar vi inte lite grann i det här läget som Anders von Rasmussen har tagit upp, att man kan inte vara till hälften gravid? Alltså antingen är man med NATO eller man inte med NATO. Alltså det här med att stå lite vackra utanför. Och när jag lyssnar på danska vänner så känner de ett väldigt stort motstånd mot en situation där de skulle ha försvarsförpliktelser mot Sverige. Och att de då i så fall skulle dra in alla andra NATO-länder, för att hamna Danmark i en situation där de hjälper Sverige och blir anfallen, så måste de andra NATO-länderna hjälpa Danmark. Och det blir en väldigt komplicerad situation. Och hade det då inte varit lätt att säga att vi går med NATO? Ja, att lägga det med NATO är att man minner upp sig i artikel 5 då, att man måste garantera att hjälpa andra NATO-länder som man värderar. Ja, men vad står det i artikel 5? Det står vad som anses nödvändigt. Det är alltså upp till varje land att bedöma vad man anser vara nödvändigt för att hjälpa detta. Mm. Men artikel 5 är ju väldigt starkt. Så att, ja, politiskt är det ju inte förpliktigande givetvis. Det är självklart så. Men det är ju inte så att det är hugget i sten. Så varför är ni så rädda för att ta det där fulla sten? Ja, det är också USAs roll i världspolitiken. USA står för 75% av pengarna idag. Och att binda så starkt i USA är någonting som vi vill undvika. Det finns en tradition i Sverige att vi har sått neutral. Som vi vill hålla fast. Eller militärt alliansfrihet. Neutraliteten har vi väl ändå lämnat. Ja, den är väl alliansfrihet. Ja. Men det är lite beröringsångest här alltså. Är det inte lite politiskt taktiserande också, därför att ni vet att motståndet bland svenska folket är inte sådär, är ganska stort? Ja, vi tar ju hänsyn till folkopinionen, så det är helt klart. Det finns en tradition av att vi är alliansfria. Det har en stor betydelse. Sen om Sverige ligger kvar i 1,1% av BNP till försvaret, då tvingas vi idag. Det är det som inte bara händer nu. Men nu ökar vi anslaget, då finns det alternativ om man vill visa politisk vilja. Alltså på det nordiska spåret. Så där delar Jonas Sjöstedts analys att vi militärt alliansfria, tror vi måste vara beredda att betala för oss. Även om hans plånbokantagligen är mindre än vad du säger att det är. Ja, deras plånbok är ju mindre. De vill ju minska anslaget. Så att, ja, det har de ändrat sig lite nu. Han har ju inte riktigt täckning för sitt, det han säger. Men vi visar inte till att få öka landslag. Men du som ungdomsvittnen här, Gustav. Varför går ni inte, varför säger du inte att vi ska få med dem? Ja, men jag gillar inte den inställningen att svenska försvaret är ett sådant fall att vi borde söka oss till NATO så att andra länder kan ställa upp för Sverige igen så att kris eller krig. Det är fel utgångspunkt. Och den här diskussionen har ju funnits i vissa andra europeiska länder, till exempel Österrike som inte är medlem i NATO. Där hade de styrande politikerna tanken om att man skulle avskaffa värnplikten nu tidigare januari i år och ersätta detta med det svenska systemet. Men som tur var så är det här inskrivet i den österrikiska grundlagen att det kan inte göra utan en folkomröstning, så folket fick rösta att det var 75% som sa ja till att behålla värnplikten, kanske till och med 80%, just för att man vill ha sin alliansfrihet i fred, syftet till neutralitet i krig och inte gå in på det här NATO-spåret eller hamna i en beroendeposition till andra europeiska eller europeiska länder i händelse av kris eller krig. Och hade man haft samma demokratitänk i Sverige vad gäller försvarspolitiska frågor, så skulle man ha genomfört en folkomröstning om värnpliktens avskaffande. Och det hade man all säkerhet inte gått att avskaffa värnplikten då. Men som sagt, det vanliga argumentet jag brukar höra från NATO-förespråkare är att vi är tvungna att gå med i NATO för att vi saknar förmåga att försvara oss själva. Men å andra sidan, ett nordiskt samarbete skulle kunna vara ett alternativ till NATO som också är realistiskt, att man skulle ställa upp för varandra i händelse av kris eller krig. Det finns ju givetvis en mycket större solidaritet gentemot de andra nordiska länderna inom Norden än vad det finns mellan nordiska och icke-nordiska länder. Och det här är också någonting som Sverigedemokratisk ungdom har slagit fast i officiella försvarspolitiska dokument, att vi borde harmonisera den nordiska utrikes- och försvarspolitiken. På sikt var helt synkroniserade där i form av kanske någon form av försvarsallians. Ni vill ha en svensk försvarsindustri. Hur definierar du det, Mikael? Ja, den ska alltså vara svensk. Tyvärr så har det missats väldigt mycket där. Och man har ju tillåtit svensk försvarsindustri att bli utan sig till väldigt stor del. Vilket visar sig som är negativt.
För att det är bra att man är egen försvarsindustri, även om man ska köpa material, så man kan alltså byta kunskaper och så. Men fortfarande så har vi på svensk mark stark försvarsindustri. Vi är världens största försvarsmaterialexportör per capita, fortfarande. Och för dig är det positivt, är det inte för svenska freds, men du tycker det? Det är väldigt positivt och vi har en väldigt sträng exportkontroll också. Vi, svenska vapen används väldigt sällan i krig och kriser. Hur ser du på demokratikriteriet i samband med vapenexport? Jag tycker det är svårt att endast ta i beaktande ett demokratikriterium, för det finns givetvis länder som inte är demokratier som aldrig har startat ett krig och så finns det demokratier som startar många krig. Så att jag har en väldigt öppen inställning till vapenexport och kan möjligen öppet för att vi liberaliserar de här reglerna ytterligare. Det är väldigt få nationer som kan stoltsera med att ha en egen avancerad högteknologisk vapenindustri. Om man har det, så ska man göra allt som står i sin makt att kunna exportera dessa och bibehålla och stärka den här industrin i landet. Så att moralisera över vapenindustri är helt fel utgångspunkt. I så fall så då kan man lägga ner vapenindustrin om det ska vara ett moraliserande vilket man säljer till. Så utgångspunkten ska det vara att man säljer till dem som inte kan hota Sveriges egen territoriella förmåga på sikt. Det måste vara det första utgångspunkten, medan demokratikriteriet måste komma i andra hand. Så länge man säljer till ett land och det inte utgör ett hot för Sverige, då är det positivt. Och du delar den uppfattningen, Mikael? Ja, i stort sett. Det är svenska avsättningen idag. Okay. Har vi någon i publiken som har lite större frågor? Okej. Skipper hade en fråga till. Oh ja, Skipper har många frågor. Ni var inne på det med budget. Anser man att SD på pappret utökade försvarsanslag räcker att på egen hand kunna försvara landet? Det är lite litet land. Ja, att på egen hand. Det är klart man får ju, det stora hotet är det ryska hotet. Det är klart på egen hand kan man inte klara det, men redan det nordiska spåret är viktigt att man tillsammans i Norden kan försvara sig. Då kommer vi väldigt långt, vi får en väldigt stark tröskel mot som avskräcker för ett eventuellt angrepp eller likvärdigt på det. Så att man kommer väldigt långt. Ja. Vi kommer ju förmodligen aldrig upp i en nivå där vi kan stoppa en eventuell rysk invasion av Sverige. Det kan inte det som är primära syftet man höjde försvarsanslagen på det här sättet heller. Det är orealistiskt att tro att Sverige ensam skulle kunna stå emot Ryssland. Men det å andra sidan diskvalificerar inte argumentet att vi borde öka försvarsanslagen. Det finns många andra aspekter att ta i beaktande när man tittar på försvarspolitiska frågor snarare än det eventuella ryska hotet. Och vem vet vilka hot vi kan stå inför om 10, 15, 20 år. Det är någonting som måste tas i beaktande redan idag. Jag tänker att det tar så pass lång tid att bygga upp en försvarskapacitet. Men ni är väldigt negativa till den svenska försvarsmågan. Samtidigt har NATO nu levererat en rapport där de är så positiva till hur Sverige skulle kunna försvara sig. Hur förklarar du den situationen? Ja, det är nog ganska dåligt mätinstrument. Man mäter vilka mål vi har satt och inte vilket utfall vi har. Om man mäter på utfallet så blir det ett halvt betyg. De mäter mot visionen, inte mot det faktiska läget alltså? Nej, så tycker jag tydligt för att försvarsmakten levererar mycket i förhållande till vilka få medel man har. Så det är inte problemet. Problemet är de få medel. Då ska vi ta och avsluta det här med ett litet ja och nej övning. Och då ska jag arrangera lite saker här. Och då vill jag att gentlemännen ställer sig på varsin sida om den här. Får du plats där, Mikael, eller? Och då är det så här att det finns två skyltar, en ja-skylt och en nej-skylt. Och där får du en ja-skylt och en nej-skylt. Ska vi se här, ska jag plocka fram en lilla. Då kommer jag ställa en fråga och sen så ber jag er att visa när jag säger visa nu. Och första frågan, är försvarsmakten ett särintresse nu? Där var ni ganska överens, tror jag. Båda svarar nej. Ska Sverige ha ett alldeles eget demokratikriterium för krigsmaterielexport? Det har du redan svarat på just där. Sen har vi en annan fråga som har varit uppe ganska mycket i media och där har varit lite olika syn på det. Och det gäller de afghanska tolkarna som många upplever då
utsatta för ett hot om de stannar kvar. Då är frågan, ska de afghanska tolkarna som tjänstgjort för Sverige få asyl i Sverige? Det här är en olika uppfattning. Jag är som en handläggare på Migrationsverket nu. Jag förstår det. Vilka Sverige och Gustafsson är. Har ni läst Gripenskapsakademins bok Sveriges, för Sveriges säkerhet nu? Det borde ni göra. Båda som har nej. Och då ska jag kanske utveckla den här. För den är svår att svara ja och nej på. Men ska den allmänna värnplikten återinföras även i ett partiellt skick nu? Ja, det var ganska enkelt. Va? Tack ska ni ha. Om ni går tillbaka till era platser så... Så får jag tacka för att ni har tagit er hit och tacka för att ni har på ett utomordentligt sätt också på ett koncist sätt svarat på de frågor som har ställt. Och därmed så avslutar vi dagens första morgon. Tack så mycket. Thank you.